I hurt myself today. Farsan var manusförfattare och jag vet att han skickat sitt sista alster till ett produktionsbolag. Jag måste bara bevisa det på något sätt. Så det handlar om mitt arv? Mitt arv och mina pengar. Men ta sig in i hans mig, är det verkligen lagligt? Tar man livet av sig så lämnar man en hel del sina efterlevande att ta hand om. Bara inte må dåligt av det du hittar. Du kan ju komma på saker du inte hade en aning om. Open your mind and search out the cure of mankind. Help us, we're drowning. So close up inside. Har du koll på allting nu då? Vin är framtaget, öl i kylen. Vad önskar jag i present då? Känns som att jag har allt jag kan önska mig, men jag önskar att pappa kan ha det. What up? Du, Erik, ska du köpa ner Mellomån eller? Jag spelar inte sånt längre. Men kanske din pappa är lycklig där när nu? Kanske det. Men jag känner mig så sviken. Det måste finnas någon annan utväg än att ta till stolen.